Hej, jag heter Annika Andersson. Ja, och jag heter Thomas. Ja. Och det är vi som sitter här och gör Minns du mig? Ja. Om ni har missat det, om ni inte har missat det. Ja, och nu vill vi ge några julklappstips till er. Ett bra tips är att man tar och ger bort en upplevelse som är The Concept som finns här i Göteborg. Vad är det? Ja, det är en restaurang, en upplevelse. Man vet inte riktigt vad det är, men det finns i Göteborg nere vid Kopparmärra där, en fantastisk... Ska du köpa sånt som inte vi vet? Premiär, ja, det är premiär i mars, sen, eller ja, i vår i alla fall. Är det premiär, ja, om man vill gå på något som man vet vad det är så kan man titta på Madicken här i jul. Det vet man ju. Och det är ju här, alltså där vi är nu i Polisebergsteatern. Ja. Där kommer vi inte vara sen med Minns du mig, utan det kommer bli... på andra ställen sen. Vi kan mycket. Men däremot så är det ju sagt, det vet man ju vad Madicken är, och det är en hit för alla barn och vuxna med barn. Alla ser det misstänkt. God jul. God jul.